Hur stor är då sannolikheten när hon tar en slumpvis vald kula att hon får en vit kula? Och sannolikheten för att någonting händer, det är då detsamma som antal gynnsamma utfall delat med antal möjliga utfall. Så då ska vi se vad vi har här då. Antalet gynnsamma utfall, om vi tittar på sannolikheten för att få en vit kula. Det är då på hur många sätt kan vi ta den här vita kulan, och det finns 5 stycken vita kulor. Så antalet gynnsamma utfall är 5, och totalt sett så finns det 7 stycken kulor. Så svar här, sannolikheten är 5/7.